Då fortsätter vi dagen här med vad som faktiskt är en fordonstillverkare och en ny svensk sådan, vilket inte händer varje dag. InSile, som gör elfordon, ska jag presentera här. Och jag lämnar över ordet till er, för ni presenterar bolaget mycket bättre än vad jag gör. Ja, hej. Vi har startat ett helt nytt bilmärke som sagt i Sverige som heter InSile. Vi i vår logga står för Västervik, där vi har vårt säte och vår tillverkning. Jag heter Ragnar Ågren, civilingenjör, teknisk fysik, är vd för InSile. Jag har arbetat med allt från partikelacceleratorer för bestrålning av tumörer till hörapparater, allt i gang för människor. Och sen 2015 kan jag väl säga att jag lägger ner mig själv på att driva det här företaget. Och det gör jag tillsammans med min son som är CCO i bolaget. Så Claes, varsågod och presentera dig. Ja. Tack så mycket. Claes Hagen heter jag och har varit på InSile i drygt 2,5 år nu. Otroligt spännande bolag. Själv kommer jag från IT-branschen i flera år. Men som sagt, den här nya transfereringen som sker nu med elbilar, så ser vi också mycket det här med connectivity och att det är mer en dator på två hjul. Så min kunskap och paketering om erbjudandet är väl anpassat för framtiden när det gäller just elfordon. Nästa slide, tack. Ja, nästa. Vår affärsidé då. Ja, InSile skapar intelligenta fossilfria cityfordon. Moderna transportlösningar med högt säkerhetstänk och en cirkulär affärsmodell för att göra livet i staden hållbart på riktigt. Och när det gäller just hållbara städer så ser vi nu runt om i Europa. Vi ser också att Norden tar ledartröjan och driver på den här utvecklingen väldigt hårt just nu. Vi ser i upphandlingar som kommer nu från kommuner att de börjar sätta krav på entreprenörer och för att då leverera fossilfria fordon i citykärnan. Utöver det så kan vi gå vidare, klicka fram lite grann här. Och så tar vi en till, tre, där blir bra. Och det man tittar på förutom att det ska vara fossilfritt är ju också ljudnivån i staden. Man ser också att man vill begränsa hastigheten runt ungefär 30-40 km/h i staden. Och att den ska vara fossilfri då. Och de här tre sakerna tillsammans är ju perfekt för ett elfordon helt klart. Och därmed vill vi presentera vårt första koncept som då heter InSile Pro 4. Och där ser vi det, och då ser vi en del specifikationer under, och vi kan ha ett flak eller vi kan ha ett skåp, och ett skåp upp till 8 kubik. Vi har, som Claes sa, kunderna vill ha en hastighet som inte är för hög, en låg hastighet som är anpassad till innerstadstrafik. Kommer att berätta lite mer om det senare. Vi har ett batteri, då kan man åka 12 mil eller två batterier upp till 25 mil. Det är inte så brett, det är smalt, så vi kommer åt och in i gränder, vilket är viktigt. Och sen kan vi lasta upp till ett helt ton. Flakhöjden är väldigt låg tack vare att vi har luftfjädring. Och sen står det att det är modulärt. Ja, det är ju för att vi kan anpassa oss till vad våra kunder vill ha. Och vi bygger upp hela fordonet och tar ansvar för helheten. Nästa slide, tack. Hur ser marknaden ut då i Sverige när vi tittar på den? Och den är ju ganska lik i hela Europa. Och här ser vi de gula fälten är då vad vi är då kategorin N1-fordon. Och det är då lätt lastbil upp till 3,5 ton. Sen har vi de här gröna ni ser. Det är mer då arbetsredskapsfordon eller motorredskap. Det är mycket mer de här mindre bilarna som är då vad vi kallar mer golfbilar. Det är också ett segment som ökar väldigt mycket nu på grund av att då staden ställer höga krav. Det är andra typer av fordon som kommer in i staden. Och totalt sett, om vi klickar fram lite här, så ser vi att det säljs ungefär 56 000 fordon varje år i klass N1 och 830 stycken då på mer motorredskap. Och det här ökar i båda de här delarna. Framförallt den gröna ska jag säga ökar ganska kraftigt just nu. Nästa del. Och totalt sett så rullar ungefär 585 000 lätta lastbilar i Sverige. Så att det är en betydande mängd, stor marknad det här. Nästa slide.
Som Ragnar inne på och vi pratar om den hållbara staden, så tycker vi att det är väldigt intressant när vi bryter ner städer och tittar på hur ser då städerna ut när det gäller då volymer fordon. Och här är då de 25 största städerna i Sverige idag. Och då ser vi att ungefär 50% av den här totala volymen går till de här 25 städerna. Och då är det klart att Stockholm sticker ut en hel del här på 132 000 fordon. Om vi klickar fram lite där då. Och så säger vi att vi anser att nu har vi hållit på med det här ett bra tag nu och fått då samstämmighet från våra kunder och den potentialen vi ligger på. Så vi anser att vi ligger någonstans på potential här ungefär på 10% på den totala marknaden när det gäller cityfordon. Och nästa slide please, två stycken. Så av då ungefär som säljs varje år på 28 000 fordon så har vi en potential på ungefär 3 000 fordon, då 10% av den totala flottan. Så det är det vi bedömer som vår potential här. Nästa slide please. Och vi jobbar med olika koncept. Ragnar nämnde att vårt fordon är modulärt, vilket innebär att vi kan då bygga olika typer av lösningar. I det här fallet ser man ju då en befintlig kund som heter Etni som arbetar åt Stockholms stad och de har med en enkla variant här som är då en flak och en låda. Det här skulle jag säga att mer är vår standardmodell och det är den som vi också nu kommer komma ut med väldigt hårt när det gäller just drivkraften från kommunerna. Vi kan också lägga till att vi har en stor upphandling på gång här nu för kommuner, all samtliga kommuner i Sverige, SKL som ska vara klar inom en månad som är otroligt spännande för oss såklart. Och vi kan ta nästa slide på det. Och här har vi till exempel en annan befintlig kund då, som är Sundbybergs stad, använder fordonet som ett multifordon och kan ha användare på väldigt många sätt. I det här fallet ser man då mer som ett tippflak på fordonet. Har haft fordonet drygt nu ska jag säga, 10 månader och har fungerat väldigt bra. Så att det är kul att se att det funkar väldigt bra och tillfredsställande för våra kunder. Nästa slide please. Det här är ett spännande område och det här växer ju lavinartat just nu i hela Europa. Det här är väldigt kopplat till last mile. Men vi ser att det är nya typer av bolag som träder kraft här. I det här fallet så är det ett bolag som heter Pixsmart som vi har jobbat med under ett års tid. De har ett antal fordon från oss inne i Stockholm City just nu. Där de kopplar upp egentligen sin plattform mot den lokala butiken och på det sättet blir då en verkligen last mile. Här kommer vi ha flera koncept som vi kommer presentera inom kort och det kan vara allt ifrån ett mobilitetsbageri, det kan vara olika typer av koncept som vi kommer nu jobba, som vi jobbar fram nu med olika typer av kunder. Så de här koncepten kommer vi växa väldigt kraftfullt med under året ska jag säga. Så ni får hålla utkik på fler koncept som kommer här inom kort. Nästa slide. Det här är också en del i mobilitetsdelen och det här är då TIR som vi har arbetat med under en längre tid. De hade det här fordonet från oss under en testperiod på några månader och har nu ytterligare beställt 10 fordon av oss och det rullas ut just nu i Sverige. Alla stora städer kommer ha det här fordonet. Och TIR är ju det största bolaget i Europa idag och finns representerade i över 90 städer. De växer ju såklart lavinartat. Men det här är också en del i den här hållbarhetsdelen för staden. För när staden gör upphandlingar så vill de se att hur hanterar ni skotrarna till exempel. Och då är det ju väldigt viktigt att vara en del i det här ekosystemet för staden. Och de har fått otroligt mycket beröm till er just när de då lanserar sina tjänster med den här typen av fordon. Där de tar då ansvar för hela sin tjänst. Så det är väldigt kul att se att det funkar. Och det de sa tidigare när de hade andra typer av fordon var ju många gånger att de kände att de störde mycket. På det här sättet, nu har de blixtljus och det är ett arbetsfordon. De står här och arbetar och är en del i det här ekosystemet. Så att det funkar extremt bra. Nästa del, tack. Vi har jobbat med Bring sen start och Bring är också delägare i bolaget. De ägs ju av Posten AS idag.
och har ungefär 9000 fordon i koncernen. Och då ska man komma ihåg att det är Norge som står för merparten när det gäller Posten AS. Och det är klart att det är väldigt intressant för oss. Det här är ju oftast då mindre fordon som ska in i staden, som vi har här tagit fram med Bring. Och det är paket upp till 35 kilo. Och det här är ju, som ni säkert känner till, många av er, att den här volymen när det gäller e-commerce, e-handel, exploderar ju hela tiden. Och det har ju bidragit ytterligare med såklart när det gäller corona här. Så det här är också väldigt intressant. Vi kan se att när det gäller just den här last mile så ser man också en stor trend att man bygger såna här mikrohubbar runt om i städerna. För att det inte ska bli heller så många trafik eller många fordon som hela tiden ska in, som åker halvtomma och så vidare. Så att det här kommer effektiviseras ytterligare på sikt. Nästa del, tack. Och här har vi en annan spännande sak. Vi kallar det för van cooling. Det är då vårt fordon som har då ett skåp som med ett så kallat eutektiskt system. Och det betyder att man kan då ladda det här skåpet på kvällen med el eller på natten. Och samtidigt som man laddar fordonet. Och sen så håller det temperaturen hela dagen. Och det kan vara kyl, det kan vara frys eller en kombination av de här delarna. Och det är ju väldigt intressant för väldigt många kunder. Så det är en spännande fortsättning. Nästa slide, tack. Och här har vi en bild som visar då effektbehovet om man jämför med hastighet. Och där ser ni också att i och med att vi har valt då en låg hastighet, 50 km i timmen i det här fallet, så betyder det att vi har ett lågt luftmotstånd. Och det betyder att vi kan ha en väldigt effektiv drivlina och vi kan ha ett batteri som inte är så tungt. Och därför kan vi också ha lång räckvidd och vi kan också lasta ett ton som jag sa tidigare. Har man en snabb fordon, typ massproducerat fordon som klarar över 110 km i timmen, så ser ni att det blir ett väldigt högt luftmotstånd. Vilket gör att man behöver en kraftigare drivlina, vilket betyder att man behöver ett kraftigare batteri som är tyngre. Och man kan lasta mindre och man kan inte åka lika långt. Där har vi valt det här en lägre hastighet, vilket är liksom, som sagt som våra kunder behöver i innerstadstrafik. Och är fullt tillräckligt. Nästa slide, tack. Här kan vi se lite hur ser då med de här nya aktörerna hela marknadsplatsen egentligen på konkurrentsituationen för oss. Vi kan se längst upp till vänster någonting som kommer nu, mer såna här cargo bikes. Och det är ju för att det är så mycket trafik in i städerna och det här är ett sätt att kunna använda cykelvägarna som är ett smart sätt att ta sig fram på. Nummer två där, det är de här som vi pratade om tidigare, motorredskapen med golffordon som är utrustade på olika sätt. Och sen har vi trean och fyran då, så där vi är trean, vi är ett N1 fordon men betydligt som sagt lägre hastighet men betydligt mer effektiv som Ragnar berättade om tidigare i tidigare slider. Och nummer fyra, mer massproduktionsdelen där, som vi ser nu absolut elektrifierar också. Men vi ser också att de elektrifierar på sin befintliga plattform, många av dem. Och här har de ju som sagt en jätteutmaning att kunna nå då den här hastigheten som de har med range i kombination med vikt. Så det är inte en superbra lösning med just ren elbil när det gäller den här typen av lösning då. Så vi får se vad som händer på sikt med om det är vätgas eller andra typer av intressanta drivmedel för den här typen av fordon. Nästa slide, please. Ja, här ser vi vår produktion i Västervik. Den är uppbyggd av 6 stycken stationer och i de olika stationerna så monterar man olika komponenter då. Och sen i den sista delen där så höjer man upp fordonet och stoppar i batteriet underifrån. Sen är det dags för end-of-line test. De här produktionslokalerna är i dagsläget då 2000 kvadratmeter. Och med det kommer vi kunna klara att köra ut mer än 4 fordon per dag. Så är åtminstone 1000 fordon under ett år. Nästa slide, tack. Så tittar vi på våra komponenter som finns i vårt fordon. Som vi nämnde i vår affärsidé så är det väldigt så är cirkulär affärsmodell en avgörande sak. Och en del i det sammanhanget
det är att vi har komponenter som har en lång hållbar, har långa hållbarhetskrav och en lång livslängd. Så vi är noga med att välja bra komponenter för att få en hög kvalitet. Nästa slide, tack. Hur ska vi då sälja vårt fordon? Vi har haft under drygt ett års tid nu en konfigurator på inside.com där kunden själv kan gå in och bygga ett fordon. Den här ökar hela tiden och vi får in otroligt mycket spännande leads via vår egen affärsmotor eller vår egen plattform. Det här är också sätt att kunna skala väldigt snabbt när vi går in i andra länder. Vi kan också jobba med partners. Den här plattformen är skalbar på det sättet att vi kan då flytta den här konfiguratorn till andra sajter. Och det kan ju vara ett exempel när vi jobbar med en återförsäljare i vissa regioner om vi tycker det är intressant eller i andra länder. Så kan man då flytta med sig den här konfiguratorn. Det viktiga här är ju att hela tiden att Insight sitter på mycket av den här datan som kommer in hela tiden. Så det här är ett sätt också att ta kunden längre in i kundresan. Och det är klart, när kunden har byggt ett fordon så är de betydligt mer heta än att vi ringer upp en kund då. Så det här är ett väldigt bra sätt att jobba på. Och det här bygger på en Salesforce-plattform där vi kan då lägga på andra typer av moduler i framtiden dessutom. Nästa slide. Ragnar pratade om det här med cirkulär affärsmodell och det här ser vi ju kommer komma också i fordonsbranschen. Det här har ju varit, ska säga, standard snart i IT-branschen framförallt, där man har mer en subscription-modell, att man betalar per månad. Det här kommer också bli i fordonsbranschen helt säkert, att man har fordonet under en viss tid och så ingår det tjänster. Så att från att vara mer hårdvara så kommer man gå mer mot en kombination hårdvara och tjänst. Alltså man betalar kanske 5000 eller 5500 kronor i månaden och så ingår en viss tjänst och så har du då fordonet i x antal år och sen lämnar du tillbaka det. Och här ser vi då att vi har en väldigt utarbetad modell hur det här ska gå till. Att man har ett fordon i några år och sen kommer man tillbaks, gör en rekond och sen får man ut fordonet igen. Och eftersom vi har också ett modulärt chassi hela tiden så kan vi ju ändra hela tiden beroende på vilken lösning kunden behöver. Det kan vara också så att efter x antal år att vi kan använda komponenter för att gå in i produktion igen när vissa delar är utslitna, men också kunna använda kanske batteriet i framtiden för energilagring till exempel, för batteriet är inte uttjänat efter kanske 8 år. Det funkar inte i ett fordon längre, men det kan funka på andra sätt istället. Så det här är väldigt intressant. Nästa slide. Vi jobbar med Bosch då, Bosch Car Service. Vi vill jobba med bra varumärken och vi vill jobba med kvalitet. Så därför har vi valt Bosch och de finns då på 86 serviceställen i Sverige idag. Och det här är ett avtal också som vi kan gå med till andra länder. Och Bosch har kommit långt när det gäller också elbilsidan, högspänning på batterier etc. etc. Så det här är ett avtal som, och en partner som vi är väldigt stolta över att ha med Bosch. Nästa slide. Ja, här ser vi våra team. Vi är 58 personer idag. Vi finns som sagt i Västervik och där vi har vår produktion. I Stockholm har vi vår sälj- och marknadsavdelning och också vår CFO. Och i Tranås sen 1 oktober har vi ett gäng på 12 personer som tidigare har arbetat med Kärcher GmbH och deras stora sopmaskiner med en enorm kunskap. Och det gjorde att vi då istället för att ha många konsulter hade också våran R&D, eller har våran R&D in-house, vilket är väldigt positivt. Tranås ligger ju bara 2 timmar iväg från Västervik, så det är inga större problem. 3 timmar till Stockholm. Nästa slide, tack. Här ser vi våra managementgrupp. Vi saknar faktiskt vår inköpschef som började 1 februari. Men jag kan nämna, förutom Claes och mig själv då, så som sagt, vår CFO längst till höger där, Peter. Han har jobbat med många företag, börsnoterade och även i utlandet. Vi har Mikael Andersson som är vår produktionschef. Har jobbat 12 år på Scania och vet hur man sätter upp en lina på bästa sätt. Och Hans Berntsson, vår CTO, som sagt har jobbat i många år med utveckling av fordon. Och senast med Kärcher GmbH.
Så jag nöjer mig så. Next slide, please. Och här har vi då våra kommande steg. Vi tog in 127 miljoner här i januari i en nyemission. Och det innebär att vi kan köra på ganska hårt. Vi kommer att starta försäljningsbolag i andra länder. Vi kommer att starta upp under april i Norge. Vi har redan en säljare där engagerad. Sen kommer vi utöka vår marknadsföring kraftfullt. Vi kommer att utveckla servicetjänster för våra kunder, digitalisera eller connectivity som man brukar säga. Så att vi har ett uppkopplat fordon kan erbjuda många typer av olika servicetjänster. Vi kommer att erbjuda alternativa kundfinansieringar. Vi kommer att utveckla nästa generations fordon. Och vi kommer också att etablera flera tillverkningsenheter. Som har gått ut som ett pressmeddelande är ju att vi nu utvärderar hur vi kan jobba i Barcelona med en tillverkningsenhet där. Så att det kommer vi också komma med mer information ganska snart. Nästa slide, tack. Ja, vi har ett ödmjukt mål att bli det ledande företaget i Europa. Det självklara valet av tysta, fossilfria och energieffektiva cityfordon i hållbara städer. Det var den sista bilden, tror jag. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi öppnar för frågor. Tack så jättemycket. Det här är ju, ja, det är ett ödmjukt mål som sagt var, men det låter ju ändå som att det är ett uppnåeligt sådant med tanke på det som händer i samhället och den riktning vi tar. Jag tänker på en sak, det här, ni har ett antal samarbeten och ni har levererat fordon till väldigt många kunder och sådär. När kan man förvänta sig den första storordern om man säger så? Ja, det kan vi inte svara på. Nej, nej jag förstår det. Men det är klart att det kan man säga så här att det är klart att vi har mycket intressanta bolag som ligger i våran pipe, såklart liksom. Och det finns ju som sagt, det som är intressant med den här, att vi har så många olika segment gör att vi kan gå in i väldigt många olika vertikaler. Det kan ju vara allt ifrån ett stort elbolag som behöver cityfordon, eller det kan vara anläggningsbolag som behöver mycket fordon. Så det är klart, det är många fordon eller många kunder som också utvärderar fordon hela tiden och ser hur de kan använda det på bästa sätt. Sen är det väl så att vi kan väl ta ett exempel som Samhall till exempel, som har väl kanske 1900 fordon. Men det är väl tillbaka också till det här med hur många procent av den totala flottan som vi kan då ta av ett sånt stor volym. Och då kommer det tillbaka till just det här med cityfordon, att vi har ju en begränsning såklart när det gäller då framförallt hastigheten, men det är också det som gör oss unika, som gör att vi har en egen bra nisch där liksom, och den vill vi ju också behålla hela tiden. Så att, alltså, men det finns potential. Okej, men man ska inte förvänta sig att någon beställer 100 fordon på ett bräde framöver, utan det kommer kanske vara 10, 15, 20 stycken sådär. Ja, det får vi se. Det är inte så lätt att svara på. Nej. Jag menar, om vi visste det kan vi inte svara på det, för vi har inte pressmeddelat det. Nej, jag förstår. Nej, jag tänker mer utifrån ett marknadsperspektiv, hur man ska liksom se på er, om det ska vara många stora få stora orders eller många små så att säga, som kommer bygga era affär på det viset. Det är en kombination såklart liksom. Så är det ju. Och det här med, ni pratar om att ni ska utveckla ett serviceerbjudande och ni har Bosch som servicepartner där. Hur har det funkat hittills och hur kommer ni knyta servicen närmare er, eller ska ni fortsätta med det här externa samarbetet? Vi kommer absolut fortsätta att utveckla samarbetet när det gäller ju framförallt hårdvarudelen. Sen på sikt när vi pratar nästa generations fordon och befintligt fordon, det här med connectivity, så är det otroligt intressant med den datan som då fordonet kan ge ifrån sig. Och det kan ju vara, det sitter olika sensorer på olika typer av komponenter. Så att just det här med att mycket av det som handlar om den här cirkulära affärsmodellen och jobba med en subscription fee,
är ju det här med förutsägbarheten hela tiden. Och ser vi hela tiden hur fordonet mår när vi sitter egentligen i en online-struktur, så kan vi också vara väldigt proaktiva och byta ut delar innan det händer till exempel. Men vi kommer absolut jobba vidare med servicepartners, som man säger. Mm. Ja, vi ser att det är väldigt många nya tillverkare likt er som säljer direkt till kund, och sen så har man en extern servicepartner för att sköta service med mycket lokal närvaro. Så att det verkar ju vara en beprövad vinnande modell på det viset. Jag tänkte på den här med van cooling. Det är ganska intressant. Vi har sett efter coronapandemin här att intresse för att handla mat på nätet har tagit ett rejält skutt. Och, ni har ju det här Picksmart som kund. Men det måste finnas ett stort intresse från mathandeln att utvärdera era produkter. Det som är otroligt spännande med Picksmart och den typen av bolag, det är ju att de tar effekt från butiken, vilket innebär att maten som ligger i själva fordonet är under en väldigt begränsad tid. Tar de stora aktörerna har ju oftast centrallager långt utifrån. Mm. Och då har ju vi en liten utmaning såklart med hastigheten, och också att det är att hålla kyla så länge i ett fordon. Det kan Ragnar berätta lite mer om. Jo, den delen är viktig, och man kan välja olika typer av, vi tittar på olika alternativ. Alltså det som jag nämnde är ett tekniskt system. Det är att man laddar den på natten helt enkelt, och sen har man kylan hela dagen i princip. Man håller sig innanför temperaturgränserna, om man säger så. Sen kan man ju också ha ett mer aktivt system. Det är också en möjlighet, det vill säga den håller laddningen på ett annat sätt. Man har mer som ett vanligt kylskåp. Det finns flera idéer, men det som vi tycker just nu är mest intressant är det som är det här så kallade tekniska systemet. Det vill säga man laddar den på natten och sen håller den temperaturen under dagen under de reglerade former som gäller. Så den skulle vara perfekt att använda för till exempel en stor ICA-handlare som ska serva sina lokala kunder? Ja, det skulle absolut kunna vara. Precis. Ja, det där är ju superintressant. Och sen, hur ser det ut med, ni inledde samarbete med leverantör av laddinfrastruktur nyligen. Är det någonting som är en liksom flaskhals, eller är det en viktig del av totalleveransen, eller hur ser det ut på den ledden? Ja, dels handlar det ju om att få synergier med den typen av bolag. Som sagt, vi har ett samarbete med E-Ways. Man kan ju ladda i vanligt vägguttag. Det funkar ju alldeles utmärkt. Sen är väl inte det kanske den optimala lösningen. Och då är det ofta så att många av de här, framförallt kanske privata bolag, vill ha en laddstolpe. Och då kan vi erbjuda det som ett alternativ istället. Så att där har vi hjälpt många av våra kunder med såna här typer av laddstolpar. Men jag ska inte säga att det är ingen showstopper liksom för själva affären, utan visst det handlar om en tidshorisont som är några dagar till, men de är så snabba idag att sätta upp laddstolpar så att sen är det ju så här också att man laddar i normalt bilen på natten då, och därför har vi inte jättebehov av den infrastrukturen ute i städerna, utan den är ju laddad och sen klarar de att köra. Men tittar man på till exempel kommuner så kanske de kör 3-4 mil per dag. Det räcker med ett batteri gott och väl. Över till e-handeln som kanske kör lite mer, men fortfarande att man inte behöver ladda under dagen så att säga. Utan man kör ända fram till kvällen och så laddar man den sen. Mm. Och om vi går in på nya generationens fordon där. Hur tänker ni er liksom, prissättning och marginaler? Är produkterna attraktivt prissatta idag, och marginalerna, när jag lyckas sänka produktionskostnaderna ganska rejält ser det ut som, kommer de kunna fortsätta ner, och hur ska vi liksom se på nästa generation på det viset? Jo, men det kommer det att göra. Vi kommer att ha bra marginaler. Tittar man till exempel på den viktigaste komponenten i fordonet, det är ju faktiskt batteriet, och där ser man ju att priserna sjunker. Så att det kommer absolut att vara möjligt att få bra marginaler. Vi får ju bättre och bättre marginaler ju mer också ur volymsynpunkt nu. Förra året tyvärr på grund av covid-19 så
vart det inte så många fordon som vi producerade, 50 stycken. Men vi ser nu när vi kör igång en större serie här i det här året att då får vi också ner kostnaderna för komponenter. Och kommer det också innebära ett lägre utpris mot kund då, om batterierna sjunker i pris så att det blir ännu mer attraktivt att välja er typ av fordon jämfört med andra? Ja, det kan vi inte svara på nu direkt så att säga. Och sen är det att vi säljer egentligen inte fordonet utan det är en subscription fee som Claes säger att vi liksom gärna ser en månadspeng istället för eftersom vi vill också ta tillbaka fordonet för att kunna hyra ut igen. Mm. Men priset har inte varit en diskussionsfråga egentligen. Det är ingen som tycker att det skulle kunna vara 10-20% billigare till exempel och då hade man slagit till direkt. Det handlar ju många gånger, det beror på vilken vertikal man jobbar i. Beroende på också, vi vet ju till exempel nu att en hel del upphandlingar till exempel som kommunerna genomför där de ställer krav på underleverantörer att för att få uppdraget så måste ni leverera med elbil. Mm. Och då är det ju liksom att de måste ha den imorgon, när kan vi få den? Och då är det klart att då är inte priset så intressant längre. Nej. Så att det finns ju olika drivkrafter såklart och hur långt man har kommit med respektive bolag. Dels vilka målsättningar man har som bolag också, alltså de som jobbar med hur snabbt de ska ställa om sin verksamhet. Så att det är, vissa är olika faser. Vissa väntar in att det kommer hårda regler. Alla vet att det kommer, men när måste jag ta steget? Sen kanske man också sitter på en stor befintlig maskinpark idag. Så man vet att den här maskinparken löper ut om 2 år. Och då ska jag slå till på elfordon om man säger. Mm. Och hur har liksom mottagandet varit för det här med om man säger, abonnemangsmodellen? Det känns som att man pratade mycket om det inom personbilsektorn för ett tag sedan. Men nu verkar inte riktigt ha tagit fart på det sättet. Det är en del som har gått ur det här bildelningsfacket och verkar inte riktigt fått den fäste i marknaden som man hade tänkt sig kanske. Nej, och det tror jag är skillnad på alltså privat och B2B. Mm. Man har B2B företag mot företag, de är ju mer intresserade bara att ta sig från A till B. Och där just det här med tillvalen kanske, är man privatperson så vill man ha vissa specialsaker och du vill skräddarsy din bil. Här handlar det ju mycket, det är mycket mer enklare än så på det sättet att du hyr en funktion. Och det är framförallt betydligt billigare också för ett företag som annars ska sitta med. För om du är en privatperson då har du en bil, men är det kanske ett privat bolag då ska du managera 25 bilar. Och ska du äga alla bilar själv och ska du stå för servicen, du ska stå för bildäcken och du ska stå för etc. etc. Och du ska ha egna lager på det. Det blir ju extremt dyrt liksom. Mm. Så även fast en subscription fee kanske är lite dyrare, men det räknar hem i alla fall när du kollar på TCO liksom, på hela din maskinpark. Alltifrån vi kan erbjuda bra försäkringar för att vi har det. För att vi säljer så många fordon. Ett bolag som kanske har 20-25 fordon kanske inte alls får samma försäkringar som vi kan få. Så att det blir också en skalfördelning i det, helt klart. Liksom. Mm. Ja, klart. Det måste vara väsentligt enklare för ett företag, som du säger, jämfört med en privatperson. Mm. Och sista frågan här, innan vi får börja runda av här, tror jag. Hur nyemissionen som ni genomförde nyligen tog in en bra slant och räcker de här till lönsamhet? Ja, det räknar vi med att det gör. Sen är det ju många projekt som vi startar upp nu så att säga. Men det är vår tanke att mot slutet av det här året så ska vi kunna se att vi får ett break-even. Det låter väldigt betryggande. Ja. Ja, det ska bli otroligt spännande att följa hur det går för er och jag hoppas att se fler fordon på vägarna. Det kommer du se snart. Ja, det är bra. Ja, ja. Ja, det är bra. Tack för att ni medverkade. Ja, tack så mycket. Ja, det är bra. Tack. Hej. Hej.